Du tittar på Knappnytt. Varannan fredag morgon gör vi en cover på det vettigaste blogginlägget just nu. Denna fredag, Pester tycker att föräldrar ska ta sitt ansvar. Beatrice Ask har fått hela Sverige att sätta morgonkaffet i vrångstrupen genom att komma på det oerhört provocerande uttalandet att föräldrar ska hållas ansvariga för deras barns handlingar. Min första tanke blir, what the fuck, är de inte redan det? Nej. Som det är nu så är föräldrar bara ansvariga för vad deras framspånade, sockerspidade söglings gör om föräldrarna har uppträtt vårdslöst. Föräldrar måste ta sitt ansvar. Visst, kanske det medför en jävla massa jobb. Visst, kanske ungarna pajar föräldrarnas vardag och hur de trodde att det skulle vara att ha ett barn. Men vad fan, ungarna har inte bett dem att födas. Det beslutet har ni tagit åt dem. Men jag kan inte kontrollera vad mitt barn gör dygnet runt, säger förslappade mamma nummer ett. Newsflash.com. Bara för att du tyckte att de var söt när hon var nyfödd betyder inte det att du bara kan skita i allt där ungfan blir äldre med argumentet, men jag kan inte kontrollera. Jag översätter det till, jag är en fet och volumknaprande idiot som inte orkar lyfta mitt arsle från soffan mellan Desperate Housewives och Sportnytt och borde frånta oss rätten att föröka dig. Gott som fan som du ska straffa som lilla Kalle springer runt och bränner ner parkeringshus och kastar sten på passerande bilar från viadukter. Jag vet vad du säger nu. Ja, men det finns ju ingenting att göra. De vill lägga ner ungdomsgårdarna och asfaltera fotbollsplanerna. Och varför i helvete gör de det, tror du? Jo, för att inte en ung jävel var där från första början. Hade det funnits lite jävla engagemang så skulle det varit aktivitet där. Och då hade de inte lagts ner. Sverige har världens starkaste föreningsliv, så det finns saker att göra, du. Men bara för att de jävla Vov och Big Mac förslappade små ynglen inte orkar cykla 2 ynka jävla extra kilometer till en icke-asfalterad fotbollsplan, då börjar föräldrarna skylla ifrån sig på världens mest uttjatade syndabock. Kommunen! Åh nej, kommunen! Dö, kommunen! Jag vill! Och hela tiden ska det komma folkhemsrunkande 40-talister som menar att på min tid fanns det minsann dansbanor i varje kvarter och flickorna hade rosor i sitt hår och gossarna talade som att det var med en pjäs på Dramaten. Jag vet, det var alltid bättre förr. Jag ska hälsa dig till medeltiden. Ditt nostalgihöga folkhemsluder. Det här jävla kölandet och mjuka mesiga föräldraskapet, det är fan orsaken till att vi har blondinbloggar och hobbypyromaner. Nej, du behöver inte slå ut 2 framtänder på ungfan. Och du behöver inte låsa in dem i en fritzelkällare. Men se till att det blir någon jävla konsekvens av deras agerande redan så små. Annars blir de förtappade sär som glider runt i livet och tror att de kan bete sig ut som helst. Där du förskjuter ansvaret från den som har det yttersta ansvaret. Det vill säga du. Ja, eller så inför vi lagar bort 50-225 i månaden. Det är också en lösning.